han kan stoppa. Hubba Bubba fights the bubble-blowing champion. Is this your super soft Hubba Bubba? You betcha. It's super soft Hubba Bubba. We're sure winners. It's sticky. Yes, sirree. With super big bubbles that don't stick, we're winners every time. Big bubbles, no troubles. Jag vill ha underhållning. Jag vill ha kul när jag kommer hem. Det ska inte vara några tunga, tråkiga saker på. Då behöver man som jobbare alltså koppla av. Det är bilen. Det är damer. Det är en gode ting. Magasin hit och magasin dit. Mer humor, mer romantik. Jag vill se flygsport! Skämt och skoj och skämt.